har varit fantastiskt, men det var lite som jag började med, att hela att komma till det här landet och möta de här människorna som är otroligt gästvänliga och bejakande, och att få filma i en främmande miljö, det gör ju också att det är en väldigt spännande resa på det sättet, att få jobba i ett annat land. Fantastiskt på många sätt, men det är ju ett helt annat liv, det är ju, man får ta, det är en helt annan kultur man kommer in i. Det är underbara, trevliga människor. Det är otroligt kul. Det är otroligt lärorikt för alla inblandade. Det är ju också positivt att liksom lära sig saker om sig själv. Men sen är det ju, det är fantastiskt att vara här i värmen med jättegod mat och havet. Och dykningen kommer jag ha med mig. Det är toppen. Alltså jag kommer fortsätta dyka, det är helt säkert. Det kommer jag också. Vissa ställen har varit fantastiska och vissa är det bara misär. Just den här blandningen tycker jag är så fascinerande. Det är väl egentligen kulturskillnader också på något sätt. Vi har lärt oss det att man, vi fick det tillsagt oss redan innan, att man får inte bli arg, alltså högljudd och argsint här. Då tappar man ansiktet och då tappar man all trovärdighet inför thailändare. Ja, när man är i ett annat land, när man liksom flyttar iväg på det här sättet, långt ifrån liksom civilisationen som vi är vana vid. Och så möter man thailändarna som är en otroligt serviceinriktad folk som säger ja till allting. Och där måste man själv hålla sig liksom alert med liksom att man håller gränser så att säga. Det är väldigt trevligt att jobba med thai-människor. De är otroligt vänliga. De hjälper till med allt. Det finns liksom ingenting som inte går att lösa hos dem. Och det är jättebra. De är väldigt, väldigt gulliga. Jag tycker mycket om thai-människor. Grejen, en annan sån där sak är att man inte får riktigt entydiga nej, för de vill inte lämna negativa besked. Utan om man ber om någonting och så skruvar de på sig och säger att det kan gå och så där försöker, då får inse man att det är någonting som de egentligen tycker är fel. Men i Sverige skulle man ju säga nej, men det funkar inte. Men så svarar man inte här. Man blir mycket, mycket mer utsatt och sårbar när man inte har liksom sitt hem att gå till och sin familj och ett liv och allt det där. Så att det har varit en utmaning. På andra sidan jorden, så är det ju. Och det känner man ju av på något sätt.